Och vi kör. Vi kör. Ja, Anna, nu är vi här igen och nu har vi installerat lite sensorer. Vill du bara lite kort berätta hur det här, hela det här började? Jag tycker att det var en jättebra fråga jag fick av Anna-Karin Pålsson som jobbar med utvecklingen av missvärdesföretag i Kalmar. Och hon frågade om vi var intresserade av att vara med i ett projekt där man får se vilka möjligheter det finns. Alltså just att man inte behövde lova att nu vi ska göra olika saker. Utan att det var väldigt öppet sådär att se vad det kan bli. Eller vad som, eftersom jag tycker det är roligt att utveckla. Och så kom ju du och dina kollegor då. Och så tyckte jag det var väldigt bra för att då frågade ju ni vad är det som är era problem här? Det kändes som att det var vi som fick önska. Jag fick önska och styra. Precis. Så jag tyckte det var jättebra. Och just att det hjälpte mig att tänka efter liksom, vad är det mest oroliga här? För jag är ju ganska ny här. Alltså, vi startade 2021, bageriet, och jag har aldrig haft bageri innan dess. Nej. Jag har jobbat i kök och restaurang och sådär lite grann, men annars så är jag ju journalist då sedan 25 år tillbaka. Ja. Men då är det för mig vissa saker som jag tycker är onödigt oro, som skapar oro. Ja. Och det är det här om jag inte är här en dag och tänk om någon glömmer att stänga dörren till kylen eller om det blir fel på frysen. Och hur får jag veta det? Ja, här står världen. Alltså vi har jättemycket. Ja. Både degar och sånt som vi håller på att jobba med i frysen. Precis. Som kan gå förlorade. Men nu har vi satt upp Comfat, två sensorer. Det är temperatursensorn och det är magnetsensorn för att veta om dörren är öppen eller inte. Just det. Jättebra. Och det var ju också en fördel kan jag tycka här att det är inte så dyra. För jag är alltid lite så här, alltså vi är ganska nystartade som sagt och vi har inte råd att investera i. För det tänkte jag först så bara, det här kommer bli jättedyrt även om jag visste att vi får liksom det här. Feedback då om projektet. Hur hade du vad hade du sett att det hade varit eller hur hade du sett att det kunde ha blivit annorlunda med projektet? Alltså jag kan inte säga någonting för jag känner ju att det var jätteroligt att ni kom och det här är som en present liksom. Så jag har inte så här det har jag inte tänkt utan det är liksom det känns bra och sen att vi får ju nu sätter du ju upp detta eller ni upp detta idag så får man ju se hur det funkar. Ja. Får man se utvärdera hur men jag tycker det är bara positivt att ha varit med och så har jag lärt mig också någonting om hur det är så att man med ganska enkla medel kan få kan komma igång och testa. Precis. Ja. Så jag tycker det har varit lärorikt och roligt. Helt klart. Just det. Ja. Ja. Det ska. Så.